USA och Europa höll på att genomleva en skilsmässa. Handelspolitiskt, diplomatiskt och säkerhetspolitiskt. Alla band håller på att klippas av Trump-administrationen och Europas svar förstås. Men har USA och Europa alltid varit allierade och nära varandra? Eller är det här egentligen bara en upprepning av saker och ting som har hänt tidigare i historien? Om det här och mycket annat pratar jag med Jan-Erik Larsson, journalist, konsult och USA-kännare. Vi lever lite av en sorts utdragen skilsmässoprocess nu, USA och resten av världen. Allt det vi tog för givet om hur våra relationer var, vår bostadsförhållande, vår ekonomi, vårt säkerhetsengagemang. Allting håller på att omvandlas och omförhandlas under ganska snabba och drastiska former. Och många är väldigt chockade. Men USA har alltid pendlat mellan olika sätt att förhålla sig till världen. Och på många sätt är det som händer just nu inte särskilt nytt. Eller hur, Jan-Erik? Nej, precis. Nej, det är svårt att vara chockad tycker jag. Därför att historien har skiftat så enormt i USA. Det är USA som grundades då för 250 år sedan med självständighetsdeklarationen var ett litet pytteland och präglat av stor osäkerhet för framtiden. Och man visste inte vad som skulle bli och hur det skulle bli. Så att det fanns splittring bland de som skrev självständighetsdeklarationen och den splittringen har bestått. Det har varit splittring i synen på ekonomi, det har varit rasfrågan, har varit en löpande fråga genom hela historien. Och det USA som finns idag, det tillkom så att säga under 1900-talet. 1870-talet ungefär, då började USA växa genom den här stora invandringen. Då man rörde sig västerut. Och den här känslan av att röra sig västerut kring den skapades vad jag skulle kalla det en romantisk nationalism. Och den här romantiska nationalism har av och till återkommit och är ju ganska starkt närvarande idag. Men den hör till den här skiftande historien. Och jag tror att vi ser första världskriget, andra världskriget och Marshallhjälpen som de stora händelserna ur vårt perspektiv, när så att säga, USA var som mest närvarande i Europa. Men för en amerikan så är det inte det viktiga. Och för att anknyta till så att säga, senare tider, vi tror fortfarande att USA är en internationell ekonomi, men det är fortfarande i hög grad en nationell ekonomi. Så att säga, den rena utrikeshandeln, alltså i varor, är mycket mindre idag än vad den har varit tidigare. Och skillnaden mellan vårt sätt att se och amerikaners sätt att se är så stor. USA föds ju ur en väldigt våldsam skilsmässa med Europa. Ja. Utav personer som på många sätt och vis vill bryta med det europeiska sättet att bedriva kyrka, bedriva stat, rättigheter och ekonomi på alla sätt och vis. Men sen så är USA ganska slutet under ganska lång tid. Har ett inbördeskrig, ägnar sig åt sin världsdel. Och man har ju hört nu under de här månaderna med Trump att Monroe-doktrinen återkommer. Precis. Så varför? Och jag tror att det är någonting som kanske är svårt att förstå för vissa i Europa. Men USA har ju haft en väldigt lång period, kanske fram till första världskriget, då man håller sig på sin kant. Man håller sig på sin kant. Och Monroe-doktrinen på 1830-talet hos president James Monroe deklarerar ju så att säga USAs distans från Europa. Det var så att säga verkligen ett skilsmässobrev. Så att säga, första skilsmässan var med det engelska imperiet och sen var det med Europa. För man hade ju då haft konflikter med Frankrike och med Spanien om Texas och om Kalifornien och om Florida. Men sen kom då den stora migrationen, så att då blev ju USA
mer europeiskt genom att det fylldes upp med europeer. Men om du går tillbaka till exempel första världskriget, så tror vi kanske att USA valde att gå in i första världskriget så att säga, för att rädda Europa och skapa ordning här. Woodrow Wilson blev vald på att inte gå in i första världskriget. Så att, och sen så svängde det, precis som det svängde på andra världskrigets tid, därför att den starka isolationismen som kom efter första världskriget, USA vände sig oerhört starkt inåt, ville verkligen ha distans till resten av världen. Och sen så kom då den japanska krigsmaktens attack den 6 december 1942 mot Pearl Harbor. Och då kunde president Roosevelt till slut svänga. Så han såg Hitler som en fara som måste bort ur amerikanskt intressesynpunkt. Men det var alltså en lång period där först finanskrisen då på 30-talet förstärkte den här inåtvändheten. Man ville verkligen inte ha någonting med den här otäcka omvärlden att göra. För USA har ju geopolitiskt, som Trump ofta säger, vi har a big beautiful sea. Ja. Och så har vi flankerade av Kanada och Mexiko. USA har allt USA behöver. Och den självbilden tror jag kanske är svår att ta in ibland för européer. För den är ju, för oss är USA ett land. Men det är många länder och många kulturer och så att säga, det är en mycket mer splittrad verklighet än vad vi upplever. Man måste vara länge i USA och resa över hela USA för att verkligen se de här många USA som finns. Och i den interna konflikten i USA tror jag kanske också att vissa inte har så mycket inblick i vad det har varit. För att under hela 2000-talet så har demokratiska republikanska presidenter har ökat underskotten, belånat landet och varit ganska eniga när det kommer till utrikespolitiken. Det vill säga man har värnat de transatlantiska banden och man har engagerat sig i olika konflikthärdar runt om i världen. Och så kommer Trump som säger inga mer forever wars. Men även detta menar du har en historisk förlaga? Absolut. Alltså, vad som hände efter andra världskriget som vi inte tänker på, det är att inrikespolitiken är alltid jätteviktig i USA. USA styrs av inrikespolitiken. Utrikespolitiken avgör aldrig någonting i USA. Det är allting som görs i amerikansk politik görs för den inhemska marknaden. Och det innebar ju då att efter andra världskriget, satsningen på Marshallhjälpen, det var då en allians mellan demokrater och republikaner. Det är därför vi fick den här, som vi nu upplever, den långa fina perioden med USA som så att säga skapade välstånds-Europa genom Marshallhjälpen och dess fortsättning, den ekonomiska integrationen, globaliseringen. Alla var för den globala handeln. Reagan var för den globala handeln även om han fick göra en liten paus kring den japanska bilimporten och sådär. Detta gjorde att när Sovjet föll, då rasade den politiska enighet som hade funnits då mellan demokrater och republikaner. Och då fick vi den splittringen som du hänvisar till, att från 91, från att Sovjet försvann från kartan, då blev den här splittringen i synen på utrikespolitiken blev tydligare och tydligare och har ju då först med den första Trump-perioden och nu med den andra Trump-perioden verkligen intensifierats. Och även Biden-åren präglades ju av mycket mer ekonomisk nationalism. Man satsade på
eller försökte satsa på industripolitik på ett sätt som inte alls hör till amerikansk historia. Därför att amerikansk historia har varit inriktad på att välståndet skapas genom entreprenörskap, genom nyskapande. Men nu blev det staten som skulle ingripa. Men när man har den här splittringen som börjar uppstå efter Sovjetunionens fall, man märker ju inte den särskilt tydligt, utan den blommar ut först med Trump, men den har ju funnits där hela tiden under ytan. Och vad har den grundat sig i? Att USA ska inte involvera sig i resten av världen på det sätt som de här transatlantiska entusiasterna tyckte man skulle göra. Det vill säga, för vissa är ju helt emot att man ska ha militärbaser i Europa. Och vi har sett det som en självklarhet att det är ett naturtillstånd att det är mellan 70 000 till uppemot 500 000 amerikanska soldater som var fallet under efterkrigsåren. Men i USA är det är ju på ett sätt och vis ganska kontroversiellt, eller? Ja, det har ju varit kontroversiellt, och det som varit kontroversiellt har ju varit krigen, USAs krig. Vietnamkriget var extremt splittrande och skapade så att säga mycket av det som nu tagit sig andra former, men som då var betydelsefullt. Och så att säga avståndstagandet från de amerikanska krigen och framförallt nu de Mellanösternkrigen, Irak, Afghanistan, Irak, där har motståndet mot att blanda sig i resten av världen. USA är fortfarande i huvudsak en inrikesekonomi. Det är en jättestor ekonomi, men den är mycket mindre internationell än till exempel den europeiska. EUs ekonomi är mycket mer internationaliserad än den amerikanska. Trump-nationalismen är så att säga avståndstagandet från allt det som varit, även avståndstagandet från de republikanska presidenterna som drev krigen. Ekonomiskt så är det här en märklig blandning både av handelstullar mot omvärlden som läggs på en platt nivå. Sen förändras det här ju hela tiden förstås. Men samtidigt inrikespolitiskt så talar man ju väldigt mycket om en andra andning. Att man i princip ska bli oberoende av resten av världen. Och det är en betoning, tolkade som, av det du säger om att USA ännu mer ska bli en helt självförsörjande enhet som inte behöver det som finns på andra sidan de här två haven. Precis. Och där har vi ju kopplingen till andra halvan av 1800-talet när så att säga, och början av 1900-talet, när USA var så självförsörjande, var så fokuserad på sin egen interna ekonomi och utvecklade sin ekonomi ganska oberoende av resten av världen. Så att USAs utrikeshandel har ju ökat oerhört mycket efter andra världskriget, men det hör inte till så att säga historien, en stor utrikeshandel. Så att man har haft sådana här isolationistiska, protektionistiska utbrott. Till exempel under Reagan när de japanska bilarna kom. Och varför var de amerikanska bilarna så dåliga? Och de var så dåliga därför att de hade utvecklats utan konkurrens, medan de japanska bilarna hade gjorts i en global konkurrens. Så det var ju därför som amerikanerna, när de liksom fick upp ögonen för de här japanska bilarna, började köpa bilarna. Det avvecklade ju japanerna sen genom att bygga bilfabriker i USA. Så man kan ju säga det, att det vi ser idag i den amerikanska ekonomiska nationalismen, det är framförallt Donald Trumps dröm om att återskapa mellankrigstidens idealistiska, nationalistiska, det underbara världen när vi byggde vi hade bara egna fabriker som byggde allting och alla hade jobb och allting var så bra. Men så att säga, begrepp som produktivitet och teknikutveckling, trots Musk och alla hans gelikar, så verkar detta inte ha trängt in i presidentens egen värld, utan där finns fortfarande så att säga,
nationalistisk romantisk dröm. Och det är viktigt för oss att tänka på det när vi tänker på vad amerikansk historia betyder för oss idag. Mm. Någonting som ju skiljer oss åt väldigt mycket, trots att man har gjort försök i Europa att använda sig av ett amerikanskt perspektiv på svenska och europeiska villkor, det är ju hur man ser på minoritets- och rasfrågor. Och i USA förstår jag som att du tycker att det där är en egenskap med det landet som man inte får glömma bort för att förstå hur landet har, var det kommer ifrån och vad det har blivit och vad det är idag. Precis. Alltså när självständighetsförklaringen skrevs så var det ju en förhandling mellan sydstater och nordstater om man skulle så att säga adressera frågan om rasdiskrimineringen. Det löstes inte. Då fanns alltså en spänning som sen utlöste detta fruktansvärda jättekrig som inbördeskriget var, som då var världshistoriens största krig dittills. Och efter mordet på Lincoln lämnade man försöken att lösa rasdiskrimineringen, utan rasdiskrimineringen fortsatte inte bara i södern utan över hela USA. Var du svart så fick du inte köpa lägenhet eller bostad i vissa områden. Det var alltså det var så segregerat, det var i vissa områden, och i hela USA så hade du så att säga en aversion mot de svarta som ju först då på Lyndon B. Johnsons tid efter mordet på Kennedy. Man kan säga att mordet på Kennedy skapade en möjlighet att, så att säga, att försöka sluta detta långa, stora sår i amerikansk historia, i amerikanskt liv. Det har ju gått så där. Mm. Man kan ju inte riktigt påstå att den problematiken, rasproblematiken är borta ur bilden i amerikanskt liv idag. Jag kom första gången till USA strax efter mordet på Martin Luther King. Jag kom då till ett Washington där delar av staden var nedbränt. I Los Angeles hade du i senare tid också. Så senast 2020. Ja, precis. Men löftet från medborgarrättsrörelsen under 60-talet, det är ju väldigt stort. Ja. Och formellt så uppfylls det vill säga lika rättigheter inför lagen. Och borttagande av diskriminerande lagar. Men landet fortsätter, och det här är ju en typisk uppfattning i Europa, det vill säga att USA löser aldrig sina egentliga problem. För att ojämlikheten är stor, det är ett splittrat land. Och vi kanske föreställer oss att det ska bli ett jämlikt land, att det är ett land, men det är inte ett land. Det består av många delstater som även inom dem har extrem ojämlikhet. Ja. Mellan vita och svarta, mellan olika minoritetsgrupper. Och det här lever ju in i vår dag. Förklarar det på något sätt, tror du, den omvändelse som har skett politiskt så snabbt? För att det har ju varit ta Obama-åren, låga räntor, stor tillväxt inom techsektorn och framförallt, ska man säga, stora löften från den första svarta amerikanska presidenten om att lösa det här. Mm. Men det löser sig inte. Nej. De svarta fortsätter vara fattiga. Drogmissbruket ökar rent av. Ja, drogmissbruket har ju... Alltså den här fentanylkrisen som du talas en del om kring gränserna söderut och norrut är ju i hög grad, har ju också blivit en lägre vita underklassens problem. De undersökningar som gjordes av valrörelsen 2024, presidentvalrörelsen 2024, visar ju att det är i hög grad kulturella aspekter som spelat större roll faktiskt än de ekonomiska, och till de kulturella aspekterna som spelat stor roll har ju varit känslan av att demokraterna blivit den utbildade medel- och överklassens parti, och att republikanerna har genom Trumps skickliga retorik blivit ett bredare parti. Så det var ju en sensation
att republikanerna i presidentvalet fick 2 miljoner fler röster än Kamala Harris. Republikanerna har aldrig varit så starka som de var då. Och det är ju en förklaring till att demokraterna idag är så förkrossade och är så vilsna. Hur ska de så att säga få historien på sin sida och få framtiden på sin sida? Mm. Hur kommer det sig, tror du, att det är så svårt att tänka sig att Trump, denna person som väcker så mycket känslor och som är så provokativ, fick mycket starkare stöd hos just minoriteter än tidigare republikanska presidenter eller kandidater som McCain och Romney, som fick mycket lägre stöd bland svarta och latinamerikaner än just Trump. Kan det vara för att han just appellerar till någonting, en sorts dröm om USA, även om den är realistisk eller inte, det är väl en annan fråga, men att det är någonting väldigt djupt amerikanskt nostalgiskt över honom? Ja, jag tycker det är en jättebra poäng som du gör. Jag har inte funderat över den på riktigt det sättet, men när du säger det så slår det mig att alltså USA har ju alltid funnits starka nostalgiska drag i amerikansk historia. Och det är klart att det kan man ju säga det att kontrasten mellan den svage, impopuläre Biden som hade förorsakat den här jätteinflationen på 10% som verkligen skakade om amerikansk ekonomi under Biden-åren, skapar ju en dröm om en stark man förankrad i den goda historien. Och Kamala Harris kom ju från så att säga woke-vänstern och lyckades ju inte frigöra sig från det utan blev ju förknippad med den radikala rörelsen och det demokratpartiets försök att hitta sin plats i amerikansk historia. Det kommer att ta tid. Jag menar, om du tittar på republikanerna så förlorar de kongressen, alltså representanthuset och senaten, efter den stora 30-talskrisen i decennier. Och frågan är hur lång tid det kommer att ta för, så att säga, historikerna kommer nog säga att valet 2024 var ett historiskt val. Och då är det klart att om Trump nu lyckas skada amerikansk ekonomi på ett sätt som vänder där, då kan det vända snabbare, men det kan också ta lång tid därför att har man valt på ett sätt så kommer han kanske att fortsätta att välja i lång tid. Men om man ska blicka tillbaka i historien när det har funnits ganska väldigt långt tillbaka. Jacksonians och Hamiltonians är en sån i USA. Man hörde aldrig nämnas i Sverige och Europa. Men i USA så upprepas det ofta att det där är en väldigt tydlig åtskillnad i synen på den amerikanska både inrikespolitiken och också visavi resten av världen. Ja. Och kan du förklara de två sidorna kanske och också vad det kan innebära för framtiden? Ja. Hamiltonspåret var ju det moderna. Man lämnade så att säga jordbrukssamhällena, jordbruksdelstaterna vad säga, och blev ekonomiskt mer vitala. Och Jacksonrörelsen var tillbakablickande och det handlade då om att man erövrade Florida, man förankrade sig i inåt, och det här romantiska nationalismen som nu Trump delvis återkopplar till fanns där, men den fanns ju inte alls hos Hamilton som var modernare, ekonomiskt inriktad, produktivitet, utveckling, handel. Men om man tänker sig, överför det till dagens amerikanska situation, så tycks det som att man har en blandning av nostalgiska nationalister som J.D. Vance och väldigt framåtblickande, visionära, närmast libertarianska krafter bland Silicon Valley-högern. Och jag tror att det senare,
delen är framför allt en reaktion mot att det demokratiska partiet rörde sig mot en anti-tech-riktning. Man ville ta efter Europa när det gällde regleringar och lägga band på teknikutveckling och sådär. Så att, men det är ett sällsamt giftermål, men det tror inte jag kommer att bli bestående. Men den här diskussionen om hur länge Elon Musk ska fortsätta att spela en viktig roll i Trump-administrationen, det tror jag vet inte vad som kommer att hända, men jag tror att till exempel synen på invandringen är en illustration av detta. Alltså de här techföretagen i Kalifornien och på andra, och numera i Texas och så vidare, de vill ha invandring. Högkvalificerad invandring, men ändå invandring. Det vill ju inte egentligen viktiga delar av den här republikanska opinionsbildareliten. Men om man tittar på, även om Trump blir, så att säga, hans arv blir inte beständigt, eller kanske Vance som tar över efter honom, eller så kastas de ut. Men om det så, vi började tala här idag om den här skilsmässan som pågår. Och när Trump satt första mandatperioden och Biden fullföljde ju mycket av hans politik. Ja, precis. Obama hade redan påbörjat den så kallade pivot to Asia, det vill säga att USA ska vända sin uppmärksamhet bort från Europas angelägenheter mot Asien. Och det har ju pågått nu i ganska lång tid. Trump fortsatte det. Biden fortsätter ju på handelskrigen mot Kina. Ja. Så att även ifall skilsmässan nu är påbörjad, ponera att mängden amerikanska soldater exempelvis i Tyskland, där det är största antal i Europa, och det minskar. Tror du att den här skilsmässan kommer fullföljas för att det faktiskt finns ganska mycket enighet om det, bara det att Trump var den som så att säga verkligen drog upp tempot? Eller kommer vi se att det vänder tillbaka igen, och att den här transatlantiska alliansen som vi växte upp med under kalla kriget, den bara kommer tillbaka? Det är ett stort skifte som vi upplever nu. Jag tror att presidentvalet förra året är en signal om ett stort skifte. Men vi vet ju inte idag, när vi sitter här, hur Kina kommer att agera i fortsättningen. Därför att Obamas pivot to Asia var ju ett försök att ena resten av Asien mot Kina. Kina skulle inte vara med, eller skulle inte få vara med. Och det var ju det som då första dagen i Vita huset krossades detta av Trump. Och jag tror bara motiveringen var det att eftersom det var någonting som Obama hade kommit på, så var det fel. Jag tror inte det fanns en strategisk tanke bakom det, därför att egentligen så borde man ha fullföljt det. Men nu så har du skapat en situation där Kinas ledning signalerar närmande till Europa. Och samtidigt så är USAs gamla allierade i Sydostasien, Japan och Filippinerna, och även senkomna Vietnam som de har mycket handel med, de får inga gräddfilar i relationen med USA nu. Så det är inte som att Trump verkar bygga någon sorts ersätta en europeisk allians med en sydostasiatiska allians för att... Nej, utan den asiatiska alliansen kan ju bli Asien-Europa. Om man ska blicka tillbaka i historien för att få någon sorts förlaga av vilken är den utrikespolitiska strategin här, kan det vara så egentligen, så som du sa tidigare, att det finns ingen. Det här är en inrikespolitisk strategi. Ja. Punkt slut. Och vi ska inte försöka leta någon sorts djupare geopolitisk ideologi här. Jag ser inga tecken på en sådan ideologi, utan det är ju så att säga som Vance sa om de här förfärliga européerna i det här signalavslöjandena och sånt där. Det finns en aversion både mot Kina och mot Europa, och den är inåtvänd. Men den vilar på något sätt i den här sena 1800-talets vi är starka själva känslan.
Och då behöver man inte resten av världen, utan vi kan vända oss inåt och klara oss själva. Och då behöver vi inte så mycket strategi för omvärlden. Det enda området där jag inte sett några tydliga tecken på någon särskilt klar tanke, det är så att säga det här leken med att avskaffa USAs roll i NATO. Där kanske finns fortsatt en allians mellan så att säga västdemokratiernas allians mot totalitära stater som Kina och Ryssland. Så det finns det väl inget naturligt i amerikansk historia som förklarar att man ska vara involverad på det sättet. Alltså besvikelsen i Europa handlar väldigt mycket om att man sviker kalla krigets ideal i den bipolära världsordningen mellan liberal marknadsekonomi och demokrati mot det totalitära och kommunistiska planstyrda. Men det finns väl ingen naturlag som säger att USA ska delta i Europa, delta i de olika krigen, vara delaktig i stora biståndsprojekt och så. Det finns väl en stark opinion för att nu lämnar vi allt det där. Ja, fast det finns ju en stor amerikansk militärteknologisk industri. Och jag kan inte riktigt bedöma hur viktigt det kan vara att så att säga behålla det här. Alltså mycket av det som vi ser nu som amerikansk militär högteknologi är utvecklat i samarbete med andra NATO-länder. Så där finns tror jag ganska djupa industriella rötter som jag har inte sett några riktiga tecken på att Trump har så att säga aktualiserat det spåret, men det kan ju komma. Han är helt oförutsägbar. Så att, USA har ju ändå en väldigt stolt historia av att det demokratiska systemet, även om det har haft problem ofta med omfattande lobbyism och intressegemenskaper som sitter väldigt hårt och inte minst förstås diskrimineringen och så vidare. Men det demokratiska systemet och maktdelningen har ju fungerat hyggligt. Det har aldrig vacklat lika mycket som det har gjort i Central- och Sydamerika. Det sker revolutioner och domstolarna är oerhört korrupta och så vidare. Men det finns ju en farhåga att det har hänt någonting nytt i och med det som hände i Kapitolium efter att Trump vägrade acceptera att han var slagen. Och att den tendensen finns med i den nuvarande administrationen. Tror du att det demokratiska systemet i USA lider någon sorts fara? Det finns många i den amerikanska debatten som är oroade för det. Jag är mindre oroad av det därför att jag såg det som hände den 6 januari 2021, att det var ett uttryck för Trumps förmåga att upphetsa sina anhängare. Men de var inte några riktigt militanta krigare. Ja, men de var brutala och de ställde till med massa elände den dagen i Kapitolium. Men det var inte många människor som dödades och det var liksom själva dagen, den krisen, den tog slut. Och jag tycker inte att jag har sett någonting efteråt som öppnat upp för någon riktig militans, någon riktigt farlig militans, utan min förhoppning är åtminstone att detta ska vara något som är kopplat till Trumps förmåga att hetsa upp sina anhängare mer än att det skulle vara en starten på ett nytt inbördeskrig. Man har ju också kunnat se en ganska offensiv inställning både när det kommer till hur man driver politik. Även om inte det är unikt att skriva exekutiva presidentorders så har det varit en lavin av det på väldigt kort tid. Och man försöker
agera så fort som möjligt för att förändra både universiteten som man anser vara för impregnerade av olika woke-idéer, men man är även ganska hastig med att köra över domare om man finner att deras beslut är fattade för långsamt eller det finns tolkningsutrymme. Det finns en hast här. Tror du det? Vad är det tecken på? Förutom att man vill såklart få igenom så mycket som möjligt. För det första så är det ett tecken på kongressens svaghet. Kongressen är i kris. Och orsaken till att Trump till exempel kunde utfärda så många exekutiva order, det är ju att kongressen har beslutat att delegera makt till presidenten därför att USA är i kris. Och det är först nu, nu börjar den diskussionen om detta är rimligt och om hur ska kongressen få tillbaka sin roll. Det är faktiskt kongressen som stiftar lagar. Presidenter stiftar inga lagar. De signerar lagar och är sen exekutiva. Men angreppen på universiteten och angreppen på advokaterna tycker jag har specifika förklaringar och är inte, jag ser dem inte som ett symptom. Alltså angreppen på universiteten handlar ju om antisemitismen på universiteten, på woke-rörelsens dominans på universiteten. Och det är så att säga, det är ett straff för det och straff för att inte universitetsledningarna hanterat detta tillräckligt väl. Angreppen mot de stora advokatbyråerna är ju Trumps personliga hämnd. Det finns ingen annan systematik än att de har varit inblandade i de här olika processerna som har förts mot Trump. Och det är absolut en kris. Det tycker jag verkligen det är. Och när vi får se hur Högsta domstolen hanterar när ärendena kommer dit. De är ju inte riktigt där än. Men det kan bli en kris om det skulle visa sig att presidenten på samma sätt som president Roosevelt försöker köra över Högsta domstolen. Kanske som Roosevelt ville ju utnämna fler domare för att få igenom sina beslut. Så jag menar, det finns i amerikansk historia, och det här programmet handlar ju om historien. Det finns oroande tecken i amerikansk historia som kan poppa upp igen. Så är det verkligen. Om du blickar tillbaka på det USA som du först kom i kontakt med när du reste dit de första gångerna och jämför med när du är där nu och tänker på ett politiskt sätt, vad skulle du säga är den största skillnaden? När jag var där så upplevde jag ju ändå att de båda partierna var mer i mitten. Svaret på din fråga är att den politiska polariseringen, att du har så att säga så stora avstånd mellan människor så att människor inte, jag menar, i familjer så splittras familjer på grund av att somliga har varit för Biden och andra för Trump, och att man pratar inte med varandra. Och det enda som jag har upplevt i Europa av det var efter den första norska EU-folkomröstningen som verkligen klöv familjer så att man för många år inte hade några relationer med kusiner som inte pratade med varandra och så vidare. Skulle du säga att det finns någon historisk jämförelse att göra med mitten av 1800-talet när USA kastades ner i ett inbördeskrig? Det vill säga, är några villkor uppfyllda för att börja närma sig en situation då det övergår från extrem polarisering i offentligheten till direkt fientlighet? Eller är vi långt ifrån där? Alltså man har ju sett i amerikansk debatt, har det ju funnits de som pekat på den faran. Så det har du rätt i. Jag tror
att USA idag är så mycket mer integrerat så att det finns så att säga samma grupper som, alltså, så den klyfta som du hade då som var så starkt geografisk, så tydlig, det var delstater som hade olika ekonomier. Nu är delstaterna mycket mer allierade, men fan vet, jag menar, ingenting är otänkbart, men jag har inte sett några sådana tydliga tecken. De enda tecknen som vi har haft på så att säga, sådana här extrema rörelser, de har varit så små och isolerade att de visserligen vållat problem och folk har mördats och så vidare, men det har inte varit liksom hela bygder som reser sig. Tack så mycket Jan-Erik för det här samtalet.